sålsnöre. Ser de ut så här ju. Ja. Vill du då ha en topp, så är det ju bara att tvinna ihop några stycken så här. Ska du göra då grenar? Du kan ju, om du vill, så kan du använda den här grenen så här. Måla den i brun eller grått. Ha på någon spraylim och på någon woodland, så kan du göra sådana här buskar eller lövträ på det här viset. Ja. Kör du med sågspån? Okej. Okay. Är det, det är något du har tillverkat till? Ja. Det går du in på vilken möbelindustri som helst, så bjuder de på en kasse. Ja. Det jobbiga är att sitta och skaka den så du får fram det fina. Ja. Så där är tre olika gröna nyanser. Det är alltså färgat med spritbits. Okej, okay. Spritbits. Ja, spritbits. Sådana pulver. Ja. Då blandar du, ja, det går att köpa färdig med, men det är bättre att köpa som påse med pulver. Okay. Halva mängden vätska, kokande vatten och halva teröd, rödsprit då, va? Men då har du ju, så det här är en del ljust grön, en del riktigt mörk grön och två delar en mellangrön färg. Plus lite grann ofärgat. Men det blir det lite grann ibland när man färger in det, man kan färga. Så det gör ingenting, men det, då får du ju att det skiftar lite grann så här då, va? Annars så blir det så enhetligt. Ja. Då blir det nästan lite plastigt av det, va? Ja. Och sen då på de här stora grenarna här så kan du lägga på lite brunt. Innekant här kanske eller något sånt här då, va? Och lite grått om det är sådana grenar som där man ser hela. Ja, eller här. Lite grått och lite brunt så här då på det, va? Eller om du vill göra sådana döda grenar. Fast då får du göra mycket glesare borste. Då går du inte att göra den så här tät. Nej. Nej. Utan då får det vara... Det är alltid någon som misslyckas. Det är alltid någon som ramlar och lägger på sidan. Så, det, så allt går att använda, va. Så det räcker med ett par tre strån på en del då, va. Åtta strån så klipper man bort fyra och fyra på. Ja. Nej, men du förstår vad jag menar, va. Ja. Och då lägger du på den sån. Fin. Tunt, tunt. Bara så här. Bara doppa det i lim och strössla på lite grann då, va. Montera det på en stam då, va. Ser det bra ut? Det står en hel gran, hel död i anläggningen där. Okej. Okay. Ja. Sen stammarna här då, va. Det är ju en vanlig pinne. Okej. Okay. Ja, det är björk. I det här fallet är det björk. Ja.
Men det går ju bra att gå in i blomsterhandel och köpa blomsterpinnar. Fast då blir ju alla lika tjocka. Man tänker på det, får man köpa. Klippa till i lager. Det här är ju, vilken skala bygger ni? 1-32. Jaha, ja just det. Då kan du ju upp i en sån här grovlek på träd och ännu grövre. Du ser de här riktigt grova. Ja. Ja. För detta är faktiskt, höjden här är honor. Fast lite för tjocka i stammen, så de passar bara små träd till nollan i det här då. Men spackla, vet du? Coming to the United States.